Glömmer du ibland ord när du pratar svenska? Oroa dig inte, du är inte ensam. Många människor har detta problem, men jag har goda nyheter till dig. Idag ska jag hjälpa dig. Jag ger dig 10 enkla tips som hjälper dig att komma ihåg ord bättre när du pratar svenska. Dessa tips gör pratandet enklare och roligare. Låt oss börja direkt. Tips 1. Tänk på svenska. Många människor översätter i sitt huvud. De tänker först på sitt språk och sedan på svenska. Det tar lång tid. Din hjärna behöver mycket tid. Du hittar inte orden snabbt. Om du tänker direkt på svenska går det lättare. Orden kommer snabbare. Hur kan du träna detta? Börja litet. Titta på solen och tänk. Solen är ljus. Ät ett bröd och tänk. Brödet smakar gott. Gå till sängs och tänk. Jag är trött. Säg enkla meningar i ditt huvud. Gör detta varje dag. Din hjärna lär sig snabbare. Du kan också prata med dig själv. Till exempel när du lagar mat. Säg: jag skär tomaterna. Jag kokar pastan. Din hjärna kopplar ord till det du gör. Så stannar de bättre i minnet. I början är det svårt. Meningarna är kanske långsamma. Men det är normalt. Varje dag så blir det bättre. En dag märker du. Du tänker automatiskt på svenska. Du behöver inte översätta längre. Det gör dig snabbare och säkrare. Tips 2. Använd enkla ord. Om du glömmer ett svårt ord, oroa dig inte. Sluta inte prata. Säg meningen med ett enklare ord. Till exempel, du vill säga att maten är utsökt, men du kan inte ordet. Då säg, maten är mycket god. Eller du vill säga att huset är enormt, men du glömmer ordet. Då säg, huset är mycket stort. Så kan du ändå fortsätta prata. Det är viktigt att du inte stannar. Människor förstår dig också med enkla ord. Så får du mer säkerhet. Du blir modigare. Om du pratar ofta lär du dig de svåra orden senare. Men i början räcker det med lätta ord. Tala enkelt. Tala klart. Så gör du färre fel och har mer roligt. Tips 3. Prata varje dag. Om du vill lära dig många ord måste du använda dem. Ord stannar inte länge i huvudet om du bara läser eller lyssnar. Din hjärna behöver träning. Träning betyder prata. Prata är det bästa sättet att behålla ord. Därför är det viktigt att du pratar svenska varje dag. Det spelar ingen roll om du har mycket eller lite tid. Några minuter om dagen räcker. Föreställ dig att svenska är som sport. Om du tränar blir du starkare. Om du pratar blir din svenska starkare. Prata med en vän. Kanske känner du någon som också lär sig svenska. Ni kan öva tillsammans. Ni kan ha enkla samtal. Till exempel om er dag, om vädret eller om mat. Ni kan också ställa frågor. En person frågar och den andra svarar. Så lär du dig nya ord
och övar att använda dem snabbt. Om du inte har en partner, prata ensam. Tala med dig själv. Berätta vad du gör. Till exempel, jag går till köket. Jag gör kaffe. Jag dricker kaffe. Så tränar du din hjärna att använda ord automatiskt. Du kan också titta i spegeln. Föreställ dig att du pratar med en annan person. Prata i 2 minuter. I början är det kanske svårt, men lite i taget blir det lättare. En bra övning är också att spela in din röst. Ta din mobil och prata om ett ämne. Sedan lyssna på inspelningen. Kanske märker du fel. Kanske märker du att du pratar långsamt. Det är bra, för då ser du vad du kan förbättra. Välj enkla ämnen. Till exempel, vad har jag gjort idag? Eller vad äter jag gärna? Eller vad vill jag göra imorgon? Tala långsamt och tydligt. Upprepa orden ofta. Din hjärna minns dem bättre när du säger och hör dem. Om du pratar varje dag kommer du att märka. Det blir lättare. Ditt ordförråd växer. Du blir säkrare. Efter några veckor kan du göra längre meningar. Efter några månader pratar du mer flytande. Att prata varje dag är nyckeln. Tips 4. Lär dig ord i meningar. Många människor lär sig bara enskilda ord, men det räcker ofta inte. Om du bara kan ett ord vet du ibland inte hur du ska använda det i ett samtal. Därför är det bättre att lära sig hela meningar. Så ser du hur ordet fungerar. Och du kan använda det direkt. Föreställ dig att du lär dig ordet vacker. Om du bara övar ordet måste du tänka. Hur gör jag en mening? Var passar ordet? Det tar lång tid. Men om du lär dig en mening direkt går det snabbare. Till exempel, himlen är vacker idag. Den meningen kan du använda direkt när du pratar om vädret. Din hjärna minns inte bara ordet utan också strukturen i meningen. Så lär du dig grammatik och ord samtidigt. Du kan göra detta med många ord. Ta ett nytt ord och gör en mening direkt. Till exempel ordet trött. Lär dig inte bara trött utan säg: jag är trött idag. Eller ordet snabb. Lär dig inte bara snabb utan säg: bilen kör snabbt. Om du lär dig många meningar kan du svara snabbare i ett samtal. Du behöver inte tänka länge, för din hjärna har redan sparat meningarna. En bra övning är också att skriva små dialoger. Till exempel: hur mår du? Jag mår bra. Vädret är vackert. Sådana små samtal hjälper dig att använda orden i rätt sammanhang. Gör den här övningen varje dag. Skriv eller säg 3 nya meningar med nya ord. Efter en tid så märker du att du inte bara kan ord, utan hela meningar. Så blir ditt tal mycket enklare och naturligare. Tips 5. Använd gloskort
Gloskort är en mycket bra hjälp för att lära sig och komma ihåg nya ord. De är enkla och praktiska. Du behöver bara små kort av papper eller en app på din mobil. På ena sidan av kortet skriver du det svenska ordet. På den andra sidan skriver du betydelsen på ditt språk eller ritar en liten bild. Med bilder är det ofta lättare eftersom din hjärna minns bilder bättre än ord. Om du övar bara 5 minuter varje dag med gloskort kommer du snabbt att se en stor skillnad. Din hjärna upprepar orden om och om igen och så stannar de länge i minnet. Du kan använda korten överallt, till exempel på bussen, i skolan, på rasten eller innan du går och lägger dig. Ta med några kort och titta på dem när du har tid. Så blir lärandet en liten vana. Ett bra tips är att blanda korten. Så ser du om du verkligen kan orden eller bara säger dem utantill. Om du vet ett ord direkt, lägg kortet åt sidan. Om du inte vet ett ord, öva det oftare. Vissa appar på mobilen gör detta automatiskt. De visar dig svåra ord oftare och lätta ord mer sällan. Så lär du dig snabbare. Du kan också öva med en vän. En person visar kortet, den andra säger ordet eller betydelsen. Det är roligt och ni lär er tillsammans. Gloskort är ett litet trick med stor effekt. Om du använder dem varje dag kommer du att märka att du lär dig nya ord mycket snabbare och inte glömmer dem så lätt när du pratar. Tips 6. Titta och lyssna på svenska. Din hjärna lär sig snabbare om du hör svenska varje dag. Språk är som musik. Det går in i ditt öra och din hjärna minns ljud och ord. Om du ofta hör svenska känner du igen orden om och om igen. Och så stannar de bättre i minnet. En bra övning är att titta på videor på svenska. Välj enkla videor eller filmer med undertexter. Så kan du höra och läsa samtidigt. Din hjärna kopplar bild, ljud och text. Det gör lärandet lättare. Du kan också lyssna på svenska poddar. Sök ämnen som du gillar, till exempel resor, sport eller berättelser. I början förstår du kanske inte allt, men det är normalt. Ditt öra vänjer sig med tiden vid språket. Svensk musik är också en bra möjlighet. Lyssna på en sång flera gånger. Sjung kanske med. Så lär du dig ord på ett lekfullt sätt. Viktigt är att du lyssnar regelbundet, helst varje dag, och det räcker med 10 minuter. Lyssna när du lagar mat, går en promenad eller åker buss. Om du ofta hör samma ord och meningar, sparar din hjärna dem automatiskt. Du behöver inte översätta allt. Med tiden förstår du betydelsen själv. Så blir du inte bara bättre på att förstå, utan också på att prata.
För din mun säger lättare det som ditt öra ofta har hört. Titta och lyssna därför på så mycket svenska som möjligt. Det är roligt och hjälper dig att snabbt bli bättre. Tips 7. Upprepa och använd nya ord. När du lär dig ett nytt ord räcker det inte att läsa det en gång. Din hjärna glömmer snabbt om du bara ser ordet och sedan inte använder det. Därför måste du upprepa ordet ofta. Säg det högt, helst 5 gånger i rad, så tränar du inte bara ditt minne utan också ditt uttal. Din mun vänjer sig vid det nya ordet och senare säger du det lättare. Upprepa inte bara ordet ensam, utan också i meningar. Så förstår du hur man verkligen använder det. Till exempel med ordet spännande. Säg: den här filmen är spännande. Säg också: min dag var spännande och att lära sig svenska är spännande. Du ser att du kan göra många meningar med ett ord. Din hjärna minns orden bättre när de finns i olika situationer. Du kan göra denna övning med varje nytt ord. Ta ett ord, säg det högt, gör 3 eller 4 meningar och upprepa dem. Om du gör detta ofta stannar orden länge i ditt huvud. En bra idé är också att använda nya ord direkt i vardagen. Skriv små texter eller korta meddelanden med de nya orden. Eller berätta en historia för någon och använd det nya ordet. Ju oftare du använder ett ord aktivt, desto snabbare blir det en del av ditt ordförråd. Så blir du säkrare, mer flytande och din svenska blir bättre varje dag. Tips 8. Var lugn. Om du glömmer ett ord är det inte farligt. Det händer alla, även modersmålstalare. Viktigt är att du inte får panik. Andas djupt och prata långsamt vidare. Du kan förklara ordet på ett annat sätt. Till exempel, om du inte vet ordet paraply kan du säga: det är något vi använder när det regnar. De andra kommer att förstå dig. Du kan också använda dina händer eller gester. Det hjälper ofta mycket. Kom ihåg, att tala svenska betyder inte att vara perfekt. Ingen talar alltid perfekt. Det viktiga är att andra förstår dig. Om du är lugn får du mer självförtroende. Du lär dig att vara flexibel och hittar andra sätt att säga något. Med tiden blir det lättare och du märker att du glömmer färre ord. Fortsätt prata även om det inte är perfekt. Det är det bästa sättet att bli bättre. Tips 9. Skriv mer. Att skriva är en mycket bra övning för att lära sig och minnas ord. Om du skriver orden, minns hjärnan dem bättre eftersom du ser dem och använder dem samtidigt. Därför är det bra att ha en liten anteckningsbok. Skriv någonting varje dag. En mening räcker redan. Du kan skriva om din dag till exempel. Idag var jag i skolan. Du kan också skriva om dina känslor till exempel.
Jag är trött eller jag är glad. Eller du skriver om dina planer. Imorgon ska jag handla. Det spelar ingen roll vad du skriver. Det viktiga är att du gör det ofta. Om du kan mer, skriv också längre meningar eller små texter. Så lär du dig att koppla ihop orden rätt. Du kommer att märka att det hjälper dig att prata. Din hjärna minns meningarna du redan har skrivit och orden kommer snabbare. Skriv långsamt och var uppmärksam på orden. Om du lär dig ett nytt ord, använd det direkt i en mening. Så minns du det bättre. Gör detta varje dag, även om det bara är några minuter. Med tiden har du samlat många meningar. Du kan läsa dem igen senare och se hur mycket du har lärt dig. Att skriva gör dig säkrare och ger dig mer träning för att prata. Tips 10. Koppla ord med bilder. Din hjärna minns bilder mycket bättre än bara ord. Därför är det en bra idé att öva nya ord med bilder. Titta på ett föremål och säg dess namn på svenska. Om du ser ett äpple, säg äpple. Om du ser en stol, säg stol. Så minns du orden snabbare eftersom ditt huvud sparar bilden och ordet tillsammans. Du kan göra denna övning överallt, hemma, i skolan, på gatan eller i affären. Överallt ser du saker som du kan namnge på svenska. Titta dig omkring och säg orden tyst eller högt. Om du lär dig ett nytt ord, hitta genast en bild till det. Du kan rita den, söka den på internet eller klippa ut den ur en tidning. Skriv ordet under bilden och titta ofta på det. Så stannar det i minnet. Vissa människor gör till och med kort med bilder och ord. Det är en bra hjälp om du vill lära dig många nya ord. Ju oftare du kopplar ett ord med en bild, desto snabbare kan du använda det när du pratar. Din hjärna glömmer inte så lätt eftersom den sparar mer än bara bokstäver. Prova denna metod varje dag. Du kommer att se att det är roligt och att du lär dig orden mycket lättare och för alltid. Nu är det din tur. Vilket tips är viktigast för dig? Har du kanske ditt eget knep för att lära dig svenska? Dela din erfarenhet i kommentarerna så att också andra kan lära sig. Så hjälper vi varandra och gör det lättare och roligare att lära sig svenska. Tack för att du tittade på videon ända till slutet. Om du gillade den, ge mig en like, dela videon med dina vänner och prenumerera på min kanal så att du inte missar nya tips. Vi ses nästa gång.